Du skriver om algoritmerna och rättssäkerheten, juridik, administration och teknik måste väga lika. Berätta först vem du är. Du har väldigt lång erfarenhet inom de här frågorna. Ja, Cecilia Magnusson Sjöberg heter jag och är professor i rättsinformatik vid Stockholms universitet. Och jag jobbar då med samspelet teknik och juridik och hamnar i olika forskningsprojekt och undervisning. Den mångsysslare man lätt blir i högskole- och universitetsvärlden. Och jag skrev, det ska inte bli för tjatig alls, men 1992 disputerade jag på en avhandling om rättsautomation. Och en hel del principer kvarstår i termer av relevans. Så det kan ju vara något man kan reflektera över. Verkligen. Jag tänkte ju att jag tar med mig papper och penna, eller jag tar inte med mig papper och penna upp på podiet. För det finns så himla mycket att säga kring det som, det bara rasslar intressanta påståenden ibland, får man väl säga. Och liksom andra ingångsvärden. En sak som jag tycker är, vi har ju rätt mycket verktyg i de befintliga regelverken nationella. Vi har tryckfrihetsförordningen, vi har förvaltningslagen, vi har personuppgiftsregleringen. Och det finns rätt mycket vad vi kan använda oss av om vi faktiskt då tittar på vad som är rutinbetonade åtgärder i tryckfrihetsförordning. Förvaltningslagen, liksom, det gör man inte skop på. Det är betydligt liksom bättre då med offentlighetsprincipen. Och så ger man sig in i dataskyddsområdet, så blir man ju matt Ja. innan man har börjat, för man ska. Ja. Men hur kan myndigheterna balansera den här innovationen och rättssäkerheten med ny teknik? Och hur säkerställer man att det inte blir ett stopp i utvecklingen? Vi pratar om ändå att det finns otroliga möjligheter och det är otroligt viktigt för Sverige som välfärdsstat att liksom använda den här tekniken på olika sätt. Hur hittar man balansen? Nej, men det finns väl en insikt om att förlåta juridiken arbeta liksom proaktivt. Att man visst tar upp sådant som redan har hänt, men att vi får tänka juridik tidigt. Och där tror jag också att man kommer in på liksom nästan arbetsrättsliga aspekter. Att det är viktigt att vi ska ha med juristerna i det här projektet, säger man. Och då är det liksom, kommer myndigheten i fråga med en expert, medan teknikgänget kommer fyra, fem, nu bemannar upp verkligen, det här är ett jätteviktigt projekt och nu ska vi med. Och så kommer den här stackars juristen då och ska baxa igenom olika projektförslag. Ja, jag tror att det är liksom så här, pyssla sig framåt till bättre lösningar. Pyssla sig, det låter rätt Ja, också. men jag förstår vad du menar. Jag tycker det är bra att pysslas fram. Jag tänker, nu pratas ju mycket om att en viktig del är att man får in AI-kompetens i fler utbildningar. Att man tänker att inom akademin ska jurister kunna mer teknik och ingenjörer ska förstå mer juridik och samhällsvetarna ska förstå mer teknik och allt vad det är. Hur ser du på det? Vi har en kris. Ja. Ja, det är ju helt. Vi har dålig ekonomi i våra lärosäten. Hur ska vi göra med ChatGPT? Det går ju inte. Vi har gått tillbaka till salstentor nu. Jag tunnar ut därför att vi vet inte. Vi har, ja, i och för sig då, som mina kollegor inom förvaltningsrätten, det är klart att vi examinerar på det som är gällande rätt. Så det är inte hokus pokus på det viset. När det gäller tillit så är det väldigt intressant rent juridiskt, därför att rättssäkerhet har vi någon slags historisk insikt om förutsägbarhet, lika behandling, alltså vissa grundläggande värderingar. Det här med tillit, när det introducerades i den juridiska domänen för rätt många år nu, så var inte det så populärt bland kollegorna, för tillit implicerar subjektivitet i form av känslor. Och det blir besvärligt då. När jag kikar på Johan Hirschfeldt här, om han tycker jag är klok eller nej. Men jag måste få fylla på din presentation. Och du var ju tillsammans med en annan person. Ni var ju banbrytande när ni omvandlade dokumentbegreppet
Så att elektroniska dokument och annat blev liksom en central kugge i tullens datasystem, tulldatasystemet. Men tack så jättemycket till er. Tack. Ja.